Fick du något tips av Torbjörnsson, eller är det hård konkurrens och att man inte delar med sig för mycket? Nej, det är klart han vill inte dela för mycket inför finalen. Vad tyckte du om att just köra ponny? Du har kört mycket sån innan. Ja, jag körde ponnylöp för, ja, det är väl typ 15 år sedan eller något sånt, så det är kul att sitta bak och, ja, när det är så pass flinke som den här så är det inget problem. Vad känner du inför den här dagen? Nej, det blir en bra dag, det tror jag. Det är fint väder och mycket folk, så det ser vi fram emot. Kändes det som att ni var först imorgon? Jag hoppas så, men det är vanskligt för mig att förklara. Ordningsföljden här i heat 2 blev 1.